Ja, TV-fabriken är i Göteborg, och när man är i Göteborg, ja, men varför då inte ta och träffa en utav, ja, kanske landets största profiler. Han står här. Hej Ingvar. Ja, men hej själv. Det här var trevligt. Här har vi precis spelat in ett avsnitt av TV-fabriken. Hur tyckte du att det var? Du, jag visste inte så mycket om mig själv tidigare. Men jag ska försöka memorera det, för att du var väl preparerad och väl förberedd, som alltid. Ja. Tackar för det. Det här avsnittet kommer på lördag. Då får du höra allt om Ingvars TV-karriär och den mycket brännheta frågan som alla undrar. Är du en hänsynslös diva? Jag är mer hänsynslös än diva. Detta och mycket mer, och lite om vad Ingvar möjligen ska hitta på framöver i TV-fabriken på lördag. Tack.